Pedagogyrket är ett ledarskapsyrke och det är också ett artistyrke. Och det ska jag förklara under min föreläsning i Umeå i oktober. Jag ser fram emot att träffa så många av er som möjligt. John Steinbe heter jag, doktor i pedagogik, författare till ett 50-tal böcker. Bland annat en bok som har varit väldigt populär genom åren som heter Ledarskap i klassrummet. Som beskriver förutsättningar för att lyckas med de här barnen som kanske inte beter sig precis på samma sätt som barn gjorde förr i tiden. Och har andra behov och individualister och sprättat olika håll. Men hur får man ihop sin grupp och vad gör de bästa pedagogerna? Jag har studerat och forskat kring just lärarledarskap. Det är jätteintressant. Till hösten kommer jag ut med en ny bok, en uppföljning till ledarskap i klassrum som heter Lärarnas kroppsspråk. Och jag tycker det är jättekul, så jag kan visa omslaget på boken och det är samtidigt startsidan på steinberg.se. När jag talar in det här, då kommer boken ut strax. Och det finns också ett fortbildningsbibliotek. Alltså jag, min specialitet det är att få folk att prata pedagogik med varandra och förstå sitt ledarskap och förstå sitt artisteri. Och en del av artisteriet är just kroppsspråket. Hur man använder händerna och gesterna och för det har betydelse för om man får följsamhet eller inte. Så vad jag ska göra under mitt föredrag det är att försöka förklara vad de bästa pedagogerna gör rätt och varför det går bra. Och förklara varför det har blivit lite svårare att vara pedagog idag. Och barnen och elevernas behov och hur man kan möta dem. Och föräldrar för all del. Det finns en hel del att fundera på kring sitt ledarskap. Och det finns en hel del att fundera på kring sitt eget artisteri. Så välkommen till föredraget i Umeå i oktober och jag ser fram emot att möta er, diskutera med er, visa mina modeller och kom ihåg, jag är en väldigt praktisk teoretiker så det kommer att kännas väldigt jordnära med metoder och idéer du kan använda redan nästa dag. Några råd, tips, principer att ha i åtanke om man vill lyckas ännu bättre med sitt ledarskap inför sina grupper. Ja, jämför dig själv med elitidrottsmän och kvinnor, och artister, musiker och dansare. Varför det? Alltså, men det är en stor konst att gå i ett rum med 25 stycken 6-åringar eller 14-åringar eller 18-åringar och få det hela att fungera. Så man måste ha ett analytiskt förhållningssätt till sitt yrke, studera de små detaljerna. Och det är vad idrottsmän och kvinnor gör, eller hur? De förstår att detaljerna har väldigt stor betydelse. Kroppsspråket har betydelse, spänningsnivå har betydelse, attityd har betydelse. Hur går du in i ett rum? Hur tar du din scen? Hur möter du blicken? Hur lång tid stannar du kvar vid varje elev när du hjälper till? Hur tydlig är du i dina instruktioner? Hur tydlig är visuella hjälpmedel och tavlan? Vet eleverna vad som förväntas av dem? Hur hjälper du dem att komma igen? Alltså det här är ett komplext yrke. Och för att ta reda på komplexiteten eller studera den och komma ut på andra sidan och känna att det går bra kräver uppmärksamhet kring just de här detaljerna. Och förståelse för sitt uppdrag. För just du kan ha väldigt stor betydelse för väldigt, väldigt många. När du bygger relationer och när du siktar på kvalitet, när du gör dem snällt men ändå lite sträng, gör om, gör bättre. Så du är elit, okej? Du är viktig, du är artist, du är ledare, du har stor, stor betydelse. Lycka till!